I dagens samhälle så pratar vi väldigt mycket om mål, både på kort sikt och på lång sikt. Och ofta så känns det väldigt skönt när vi kan bocka av de här målen. Men vad händer egentligen sen? När vi har nått vårt mål och kanske gått ner de här 5 kilorna. Ja, kanske sätter vi upp nya mål. Hittar nya saker som vi vill ta tag i. Eller så faller vi tillbaks i gamla vanor. Och helt plötsligt så är vi tillbaks nästan som vid utgångspunkten. Det kan helt enkelt vara svårt att hålla fast i en förändring. För att göra det lite lättare så behöver målet relateras till någonting mer än ett avgränsat mål. Vi behöver först och främst fråga oss, varför är det här viktigt för just mig? Vad är det som gör att jag vill gå ner i vikt till exempel? Är det utseende? Är det hälsa? Eller är det något annat? Helt enkelt, vad är det för värde som ligger bakom att jag vill göra en viss typ av förändring? Metaforiskt så skulle vi kunna beskriva det här som att jag har en tanke om att det goda livet, det lever man allra bäst, där solen skiner, där det är varmt och skönt. Rimligen borde jag då ta ut riktningen mot söder, där solen och värmen troligen finns. På vägen dit passerar jag olika ställen. Jag ser vägskyltar, kanske till Malmö, till Paris eller till Madrid. Och när jag åker förbi de här vägskyltarna så är det en signal till mig att jag är på rätt väg. På samma sätt är det med relationen mellan värden och mål. Värden handlar om den riktning som jag vill att mitt liv ska ta. Och när jag uppfyller mina mål så är det en bekräftelse att jag är på väg åt rätt håll. Samtidigt som vi behöver acceptera det faktum att ingen människa är perfekt och att ingen kan leva upp till sina värden till 100%, så behöver vi ändå stanna upp och reflektera över våra värden och vilken riktning vi vill ta i livet. Då kan vi fatta medvetna beslut. Är det här någonting jag vill göra? För det mig i rätt riktning? Eller blir det ett avsteg från den riktningen? Det kan vara helt okej att tillåtas avsteg ibland. Men det är rätt bra om man gör det medvetet. Och det kan också leda till att man kanske tar ut en helt ny riktning i livet utifrån att man förändras som människa. Vi växer och utvecklas och våra värden kan också ändras. Alla människor har inte samma värden. Men det finns områden för värden. Och bland annat inom Acceptance Commitment Therapy, eller ACT som det också kallas, har man lyft fram några sådana områden som vi har värden inom. Några av de områdena är kopplade till våra relationer till andra människor. Det är relationer till våra partners. Hurdana vi vill vara tillsammans med den människa som vi kanske väljer att leva våra liv till. Vi har värden i relation till det här med föräldraskap. Vad vi tycker att det innebär att vara en bra förälder. Vi har också värden kopplade till ursprungsfamiljen, till våra egna föräldrar, till våra syskon och till vänner och vårt sociala sammanhang. Inom de här olika områdena för relationer så har vi egna individuella värden om vad som är viktigt, hur man behandlar varandra i en bra relation, vad man vill bidra till i relationen, vad man vill utveckla för egenskaper som förälder eller partner till exempel. Andra områden för värden
är till exempel kopplade till vårt arbete. Vad vi tycker är meningsfullt, vad vi vill bidra med där. Men också det vi gör utanför arbetet, vår fritid och våra intressen. Vad tycker vi om att göra? Vad ger energi och glädje? Vad ger avkoppling? Vi behöver också växa och utvecklas. Och vi har målsättningar, ambitioner, drömmar om vad vi vill med våra liv. Andlighet är också ett område för världen. Det kan handla om religion, men också om den andliga upplevelse som människor kan få till exempel i naturen. Vi finns också i ett sammanhang, i vår kultur, i samhället. Hur vill vi bidra där? Vill vi engagera oss politiskt? Eller nöjer vi oss med att sortera sopor? Sist och slutligen så tar man i ACT också upp det här med hälsa och välbefinnande. Hälsa är individuellt och vi behöver fundera över vad hälsa betyder för oss. Vissa områden för världen är viktiga för vissa personer. Andra är viktigare för en annan människa. Det viktiga är att reflektera över vad är viktigt för just mig. Att reflektera över världen handlar inte om att lägga på sig skuld. Tanken är istället att det ska hjälpa oss att tänka till om hur vi vill leva och att identifiera sånt som vi kan och vill påverka. Det vi tycker är viktigt, hurdan vi vill vara i relation till oss själva, i relation till andra människor och i relation till den värld vi lever i.